Jag presenterar fem nya politiska förslag här idag med mycket fokus över den industriella utvecklingen och ett av förslagen var att staten övertar delar av de kommunala skulderna. Vad är syftet med det? Syftet är att skapa ett större utrymme för framtida kommunala investeringar för att man ska kunna ta emot stora etableringar eller för att utveckla sin kommun när företag expanderar kraftigt. Och hur skulle det här övertagandet se ut? Ja, Konkret så innebär det ju att staten lånar pengar istället för, för kommunerna. Man, man skiftar helt enkelt. Eh, och över tid och eh, i genomsnitt så lånar ju staten också billigare än kommunerna. Så, så för skattebetalarna som kollektiv så blir det väl lite billigare. Kommuner ska också få ett rejält stöd vid nya etableringar. Vad för typ av etableringar rör det sig om då? Men det, när det rör sig om riktigt stora etableringar, eh, inte minst när kommunen blir lite mindre, Ja men det är klart, då behövs det också väldigt mycket kommunal infrastruktur och kommunala investeringar som kan vara svåra att bära. Och då tycker vi att staten bör hjälpa till helt enkelt med det. Och det ska ju vara nationellt viktiga investeringar helt enkelt. Som kanske också bidrar till att genomföra nationell politik, inte minst på klimatområdet. Och då med etableringen av Nya, alltså nya stora etableringar som beskrivs i bostäderna som ett av de större problemen och där vill ni skjuta till med ett statligt fastighetsbolag. Hur kommer det här att gynna bostadsbyggandet? Ja, vi har ju flera bostadspolitiska förslag i vårt parti som vi har presenterat sedan tidigare. Men i vår arbetsgrupp vill vi också, ovanpå allt det andra, eh, de mer generella åtgärderna, också se ett statligt bostadsbolag som bygger bostäder i de orter där man väldigt snabbt behöver expandera. Det är kanske inte allmännyttan eller de mindre lokala kommersiella aktörerna riktigt orka med. Det är någonting som ofta förs fram att man klarar inte hur mycket som helst att bära det finansiellt. Och då kan också ett statligt bostadsbolag som äger och förvaltar lägenheter, bostäder bidra helt enkelt till ett sådant läge. Och nationella etableringsteam vid de här stora etableringarna, då, vad kommer de att ha för uppgifter? Att vara statens... Liksom sam, att samordna staten i, i en sån här process. Det är tufft för ett enskilt företag eller för en, också en enskild kommun att ha alla kontakter som behövs med Svenska Kraftnät, med sitt energibolag, med eh, Arbetsförmedlingen, med universitet och högskolor och alla andra aktörer som blir involverade i en sån här process. Så staten bör prata med, med en mun samma, sam, ordna sig själv helt enkelt på ett mycket bättre sätt. Och det görs faktiskt när industrier lägger ner. Då har staten blivit ganska duktig på det. Men nu är vi precis det motsatta läget, att vi nyindustrialiserar, att vi växer och då måste staten bli bättre helt enkelt också eh, på expansion. Vad hoppas ni långsiktigt uppnå med de här fem förslagen? Att vi får väldigt mycket fler Industri i Sverige med jobb som betalar bättre och ett ökat välstånd. Och att vi gör det på ett sätt så att vi verkligen får ett bättre fungerande samhälle och en ny samhällsgemenskap.